jag vänder till. Det är enklare för Östtyskland finns inte längre. Riga, Lettland. Vad gör jag här? Jag börjar hemma i Skåne med en landfluten gummiflotte med två lik. Ett par kriminella från den ryska maffian konstaterar min kollega från Riga som kom över och hjälpte oss med utredningen. Kalis Liepa. Fallet var vi i stort sett lagt i handlingarna om det inte varit för att Liepa själv blivit mördad direkt efter sin återkomst till Lettland. Och nu ansågs det lämpligt att jag skickades över för att hjälpa dem med sin utredning. Detta visades vara betydligt mer komplicerat än vad jag någonsin kunnat drömma om. Delar av den polis jag ska samarbeta med är uppenbarligen lierad med maffian. En nyckelperson är Liepas änka, Baiba. Men henne vill de av någon anledning förhindra mig från att träffa. Så nu ska jag göra det. Sen tar du ett på stund. Jag hoppas inte bli förfullt. Nej, det blev inte. Carly säger du var en duktig polisman. Det är Ines lägenhet. Ja.
Kommer inte hon upp eller? Nej, hon blir där nu. För sin egen skull. Jo, det kan ju stämma att jag är en bra polis. Men jag tror inte att jag kan lista ut vad jag är här och gör. Varför du ville träffa mig. Fyller du dig, vad heter det? Uneasy? Uneasy? Kanske det. I sådana fall därför jag upptäckte att ni har en massa problem här som jag inte kan göra någonting åt. Men saker som... Du har möjlighet för att gå in i arkivet. Arkivet? Polisens arkiv. Vad fan, är du inte riktigt klok? Det är det eneste sted jag kan föreställa mig att han har gömt dokumenten. Jo, det är bästa stället att gömma papper, det är bland andra papper. Nämligen. Jag ska bruka en mappe där. Carlis, han må gömma sina papper i min mappe. Och det är den sista möjligheten, för vi har let alla andra steder. Vad vacker du är. Vad? Tack. Carlis undersökning, han sa ingenting vad han ville åstadkomma med den. Sannheten. En sannhed, som kunne sige sin tid, han vidste ville komme. En tid, hvor det var muligt at afsløre, hvad der i virkeligheden skete under okkupationen. Jeg kan ikke finde noget sukker. Jeg anvendte ikke sukker. Han berettede ingenting om, hvad han havde kommet frem til. Nej. Jeg gider, at jeg ikke var til stede, da du traf Gorbis. Ja, polisen tror vel, at det er han, som sitter inde med dokumenten. Hvorfor skulle de tro det? Han er jo arresteret. Arresterad. För mordet på din man, har du inte fått reda på det? Gullbys ska inte ha mördat min man. Nej, visst. Men jag såg han själv i fängelset och jag har fått hans bekännelse översatt. Ind i det arkiv, er du den eneste, som kan gå derind. Det er umuligt for mig at gå ind der. Jamen, hvad skulle det gå til? Skal jeg bede Putnes eller Mørnik som lov? Dessutom rejser jeg hjem i morgen. Du kan ikke rejse hjem. Du kan ikke rejse hjem nu. Det er umuligt for mig at stanna. Mit officielle opdrag er slut, og jeg kan jo ikke stanna uden at alle ved om det. Du kan komme tilbage som turist. I vores land kan man dø, hvis man taler. Og man kan dø, hvis man holder kæft. Det eneste, vi vil have, det er, vi vil have sandheden frem, og så vil vi have frihed til at leve det liv, vi selv lever. Kan det være for meget for langt? Ja, det der er for stort for mig. Kurt. Om jeg skulle komme tilbage hit, så skulle alle have reda på det samme sekund, som mit pas blev stemplet. Vi fik så et nyt pas. Vi har venner i Sverige, som tænker sig. Vaiva! Jeg er polis. Jeg kan ikke riskere hele min tilværelse genom at resa omkring med falska identitetshandlinger. Jag är ledsen. Det är omöjligt. Have your nice trip bag. Thank you. Mēs viņu atradām. Translate, please. Baiba Liepa ir atgriezusies pilsētā. Mēs viņu atinām šeien, lai jūs varētu viņu aprunāties. Jūs te gribējāt to? Jā, han säger at de har hittat Baiba Liepa. Ja, hun ir här i alla fall. But... Upstairs. Excellent. Will you have time? Well, yes, a few minutes maybe. Let's go. How do you do?
My name is Baiba Liepa. I was married to Carlos Liepa. How do you do, Mrs. Liepa? My name is Kurt Wallander. And this is my colleague, Jan Blom. He speaks your language, so if you prefer to speak Latvian, is it okay? Jeg taler dansk, så vi kan forsøge at tale skandinavisk. Oh, ja, det minns jeg, det man berettede om. Jeg har jo læst, hvad I har berettet. I den utredning, som gjort, men nu har det gået en tid, så jeg tænkte, at det kanskje finns någonting ytterligare. Någonting som er man berettet. Nej, min mand talte aldrig om sit arbejde. Han havde jo tavshedspligt. Og brød den aldrig. Han var en mand af meget høj moral. Oh ja, det indtrykket fik jeg også. Jeg tror, at det er mand var en meget bra polis. Ja, det var han. Og det var vel kanskje hans høje moral, som blev hans øde. Jeg er ledsen, men vi har et plan, som venter. Jeg skulle gerne prata længere med. De kommer måske tilbage. Det er nu ikke meget, som talar for det, jeg er rädd. Du är vän till vårt land. Inom kort kommer du att höra av oss med fler detaljer kring din återresa. Josef Lippmann. Hej Eva. Får jag slå mig ner en stund? Ja, jag har kunnat neka dig någonting. Hur är läget inom poliskåren då? Elände, som vanligt. Och hur är läget i flyktingbranschen? Lika eländigt. Jag har sökt ett sidajobb i Mosambik. Och det verkar som om jag får det. Nej, grattis. Du ser lite sliten ut. Ja, jag vet. Jag har lite innestående semester som jag tänkte ta ut. Mm-hmm. Och åka skidor. Jaha. Vart då? Alperna. Hänger du med? Nej, jag tror inte det.
Jag har saknat dig, faktiskt. Faktiskt? Ja. Jag trodde inte att jag skulle göra det, men så gjorde jag det. Du då? Hallå? Ja, har du saknat mig? Vad tror du? Nej, det tror jag inte. Kanske haft för mycket att göra. Eller också har du träffat någon annan? Jag träffat någon annan. Fint märke det. Tänk att du tänker på din gamla pappa. Mitt hjälp från du står i. Tack så du ha. Tack så du ha. Hur gammal är hon? Baiba. Ja. Yngre än jag i alla fall. 33-34, hur så? Ja, men då kan hon ju få barn. Jag tror att det är barn du behöver. Ja, vänta lite här nu. Jag känner mig ju knappt och dessutom har jag redan barn. Ett barn, det är väl ingenting. Människor ska ha två barn för att veta vad det är frågan om. Ta hit henne, gifta med henne. Men herregud, vad är det som säger? Ja, men du har ju hållit på att prata om henne i en halvtimme nu, oavbrutet. Har jag? Ja, det har du. Hej. Hej. Hur märkte man hemma? Hästtjuvar och cykelstölder. Ja, det var väl annat ute i stora världen. Ja, det kan du ge dig på. Skumma politiker och farliga kvinnor. Du kan få fortsätta vika för mig nu. Varför det? Jag tänker ta semester. Jo, du, den där gummibåten. Ja, Wallander. Jag heter Josef Lippmann. Jag skrev ett brev. Har ni fått det? Jo, men... Jag föreslår att vi ses. Vid fyrtornet utanför järnvägsstationen. Klockan 7 ikväll, om det går. Ja, alltså det är nog inte aktuellt att... Jag har ett meddelande till er från Bajbel Jepa. 6:30. Om det passar. Ja, jag kommer. Jo, du, den där gummibåten. Mm. Månsson snodde den. Månsson? Sitter inte han inne, han? Nej, han hade permission. Han hörde ryktet om att vi höll på med någonting nere på stranden när han kom dit var det tomt. Jag får ut en båt ändå förstås. Jaha. Vad är det nu då? Han sålde den till Skrotpelle i Koseberg. Så nu har Skrotpelle den då? Nej. Men stockholmare kom förbi. Han fick den för 2000. Mot kvitto? Vad fan tror du? Stockholmaren tog den med sig på den vägen är det. Ja, skitsamma. Jag vet att paradiset har många portar, precis som helvetet. Man måste lära sig skilja på portarna, annars är man förlorad. Och det kunde man ju leva. Han visste hur portarna såg ut, men det var inte därför han måste dö. Nej, det var för att han hade sett vilka som gick in och ut genom portarna. Och det är mycket angelägen om att få träffa er. Jag heter Preuss. Wallander. Nej.
Från och med nu heter du Eckers. Du är tysk. Och du är försäljare av noter och konstböcker. Gottfried Eckers. Jaha, och vad händer nu då? Vi kör genom Polen och Litauen. Den vid lettiska gränsen släpper jag dig. Då tar andra över. Nu är vi i Litauen. Heutevolle, fyra lila singen, trinkenvolle, vir, ein kühles Wein. Und die Gläser sollen dazu klingen, denn es muss geschieden sein. Korskullen. Det här är mötesplatsen. Fan, de borde vara här nu. Ja, ja, de kommer väl. Och vart tänker du ta vägen då? Skidsemester. Du vill väl ha tillbaka bilen? Inese. How's Baiba? She will be very happy to see you. And Gulbis? Still in jail. You have been here? Yes. When you know where to go. I have to hide the car. Is Baiba here? No, no. She has to be careful. She is under surveillance. We
are very grateful that you have decided to help us. Yes, if I can. Thank you.
Sir, do you like to buy no, some I medals, don't. Jacket? No, thank you. Medals. Very nice. No, thank you. Maybe you like to buy caviar? No, I don't want. Not expensive. No. Oh, not expensive. No. $10. Okay, Dov. Jag trodde att du var död. Jag såg inte hon. Det var vidrigt. Du må aldrig glömma det. Hvis vi glömmer det, så är vi slet inte människor. Så att dokumenten ligger gömda i din mapp i arkivet. Så kan jag inte bara promenera in på polisstationen och hämta den. Finns det verkligen ingen där som kan hjälpa oss? Någon som din man litade på? Han stod det inte på någon. Det måste ju funnits någon. Inte på den måten. Inte så vill jag huska. Vänta. Det var en kollega när han var i staden. Mikaelis var det, ja. Ja, det var hans assistent. Kan han hjälpa oss? Jag vet inte. Jag måste tillbaka till universitetet innan de börjar samla mig. Jag ska nog få fatt i hem. Summer, ko mēs varam kaut ko iesākt, jo citādā, nu, tas nav praktiski iespējams neko izdarīt, ja nav šī tāda materiālās un nav šīs finansiālās bāzes. Baila. Pasaka viņam, ka man nav iespējams vietējais arhīvā. Es nevaru atļauties sev pakļaut tādam riskam, tu saproti, pasaka. Han vēl jāsku var ēt tevastu, han ikka lyft den risiku at gå ind i arkiv. Han er ikke authorized. Fan! Eller får vi göra det själv då? Men vad fan om jag hjälpa till? Säg till han det. Here's five keys. After the first door, there shouldn't be any problem. When you pass the first door, you should easily reach the B and C door.
The main problem comes after the D-door. Because there is a guard. And I am not sure I can keep him away for more than, say, 20 seconds. Алло, да. А почему ты так спрашиваешь? Да, да. Спасибо. Алло, да. Да-да, спасибо. Är det något? Ja. Här står jag gift med Carlis Lepa. Jag har fått parkeringsbud en gång. Och alla de gånger jag har fått visum till Danmark. Det är det hela. Det här är det mest vansinniga jävla företag jag gett mig in på. Hemma jag var och jaga berusade småtjuvar och bortsprungna tjurkalvar. Jag skulle aldrig kunna vara polis i den här stan. Det är du. Nej. Jag är här därför att du bad mig om det. Egentligen för att jag inte var här att göra. Jag är bara säker på en sak. Det är att jag vill att du följer med mig till Sverige när det här är klart. Om det blir klart. Varför? För jag tycker om det. Är du helt säker på att papperna inte finns hemma hos dig? 100%. Hos någon annan då? En god vän? Ja, men det måste ha funnits någon som stod Carlis närmare än någon annan. Boris, förlåt. Det var han där fick bilden som Carlis fick av din far. Boris? Boris Simonov. Carlis höll sig för sig själv. Men Boris tog honom ner.
De spiller stadigvæk skak med hinanden. Han er præst i Citadelkirken. Kan Kolde så hjælpe pappen og Tone? Så ville Boris have fortalt mig det. Jag tror ändå jag ska söka upp den här prästen. Jag tror inte det ger något. Ja, det kan vara en möjlighet. Jag ska nog sörja för att han får besked om att du kommer. Varētu aizbraukt uz mājām, tik ātri tas iet. Vi kan ikke mødes her igen. Ja, de tør ikke have dig her længere. Nej. Hvor træffer jeg dig selv, da? Der er en markedsplads ved centralstationen. Og hvor er det der? Nærmest gaden, klokken 1. Hvis jeg kan gøre mig fri. Jaha, men du måske have et alternativ. Klokken 5:30. Samme sted? Nej, dumt att gå till samma ställe två gånger. Så tror jag varuhuset. Här är konfektion, högst upp. Kirken finner du lätt. Du tar linje 4 till Pardaugova. Pardaugova. Mr. Wallander? I am Boris Simonov. No, he didn't leave me any papers. A present from Carlis. I'm sorry, my friend. No papers, no nothing. He was a good man, I miss him. He said that his God wasn't my God, but I know that my God was his God. Yes, I miss him. And he didn't mention anything about his investigation. Of course he did, but he told me nothing. I'm sorry. Okay. Thank you very much. Thank you. Goodbye.
Vad är det, Bajba? Har det hänt något? Gimma den, jag vet var vi kan skjula den. Berätta vad som har hänt. Vad händer om inte jag ger dig mappen? Då, så dräber de Gullbis. Vem har hotat med det? Mörnjex. Har du träffat Mörnjex? Sits. Då är det Putnis som ska ha dokumenten. I must say, you are a difficult person to protect, Mr. Wallander. So it was Mörnjex who killed Epa? Yes. Now, personally, I'm sure it was his surgeon Zitz, but Mörnjex's direct order. We understand you have the red file. In a box at the railway station. You are a very clever policeman, Mr. Wallander. Watch out. But rather naive. Thank you.
Liepas kundze, es lūdzu man atvainot par visu šeit notikušo. Bet man vajadzēja dabūt pierādījumus no pulkveža Putna paša. Pasakiet komisaram Valanderam, ka mēs viņam esam ļoti pateicīgi par to, ko viņš ir darījis priekš mums. Tas ir priekš Latvijas. Ar Kārļa Liepas dokumentiem mēs varēsim sākt tīrīšanas. Varēsim atmaskot daudz korumpētos. Protams, tā nav neliela, ne spilgtu gaisma. Taču gaismas stariņš gan šī garā, garā tuneļa galā. Allt är så annorlunda här. Och inte så samma änder som hem. Det är kun 400 kilometer mellan Riga och Stockholm. Ses vi igen, Wagner? Vad tror du själv?